Ne baj, Jens! Nu tänd väl på pulkan! Jag tänder lite. Det är stod ett hål rakt igenom. Vadå, när du tog axsprayen på bak? Nej, sen. Här på nyår. Då tände jag så här. Om vi den pulkan ut. Ja. Ja, då har du ett hål rakt igenom. Och så bara. Så blev det typ. Jag är på väg. Så jag vet inte vilka idioter som har gjort det här. Så bara. Det är Jens. Han bara, aha.